Johanna, i Frankrike finns det en fantastisk omskrivning för att vara gravid. Det kallas för envie de fraise. Att man har ett behov av jordgubbar. Så du kan äta dina jordgubbar. Vi tänker fira med en fransk champagne. En Laurent Perrier som är en av mina favoritchampagner. Så jag gratulerar så mycket. Ha en trevlig kväll och jag hoppas vi syns imorgon. Nu tar vi lite här. Och... där kom den. Frågor på det?